Idag så ska jag åka iväg och hoppträna en ponny som heter Rubin. Så ni får hänga med på det och då blir det en till stallvlogg. Alltså egentligen brukar jag vara ganska sparsam på mina ridvideor eller stallvloggar fast ni önskar det så mycket. Och varför jag är så här sparsam, det är för att alltid när jag har lagt upp någon ridvideo eller liknande så får jag miljoner ridpoliser här nere i mitt kommentarsfält som ger så här taskiga kommentarer om vad jag måste liksom förbättra och så. Och jag tar jättegärna emot såna här snälla tips som kan förbättra mig. Men såna där elaka, det är ganska jobbigt att få. För att jag har ridit ganska länge och jag vet grunderna. Och jag vet också att jag har ganska mycket som behöver liksom förbättras och så för att kunna komma någonstans. Men jag kan ändå grunderna. Och ni får som sagt jättegärna ge snälla tips om vad jag kan förbättra. Men såna här elaka är inte så roligt att få. Så att det är därför. Men nu hoppas jag verkligen att ni är snälla här nere i kommentarsfältet så att det kan komma fler stallvloggar. Jag ska ju då iväg och hoppa en ponny och ponnyn heter Rubin. Och han är en B-ponny och ett gotlandsruss. Och han är ganska gammal, han är 23 år. Och han ägs ju då av min kompis Emina. Och eftersom han är så gammal så orkar han inte riktigt ut på tävlingsbanorna. Så därför har Emina köpt en ny häst då som hon kan ut och tävla med. Och hon är då två hästar. Så nu under sommarlovet har jag fått liksom ridit och gjort ridsällskap med henne. Och det har varit superduperkul. Så det är jag jättetacksam för. Men den roliga historien om Rubin, det är att för några år sedan, då ägde inte Emina Rubin, utan då stod han i ett stall här nära mig. Och då var jag medryttare på honom. Men sen så såldes han och vidare, ja det är en lång historia. Så han försvann helt enkelt ur mitt liv. Och sen några år senare så köpte ju Emina honom. Och då återförenades jag och Rubin genom Emina. Och sen nu har jag fått träffa honom igen och suttit upp på hans rygg och ja, det har varit så roligt. Så jag är evigt tacksam till Emina. Så nu sitter vi i bilen och har hämtat upp Emina. Och det är då hennes hästar vi ska hoppa. Så vi åker till stallet nu. Och vi ska pyssla lite och så innan klockan 18. För klockan 18 kommer hennes mamma. Och då ska vi då börja rida. Då har tagit in dem och har börjat borsta dem. Mm.
Är det läskigt, Theodor? Jag ska backa typ så. Nu backar jag honom. Ja. Klara. Ska hon säga till trampan? Hon är så duktig. Den här ska väl inte heller sitta så här. Nej. Ingen av dem. Det här är ett ung hem. Ung häst. Bra. Ha mer kontakt med honom. Bra. Nu kan ni byta varv och ta det i andra varvet också. Bra. Snyggt. Kan du skritta och så kör du mina igen? Och håller på att skritta av dem. Och jag tycker att det gick jättebra. Vad tycker du? Jag tycker också att det gick jättebra. Rubin blev så svettig när vi hoppade, så nu ska vi spola honom lite. Ja,
Det var hålla i skolan jag la honom. Drar av honom lite av det blöta och sen så ska jag kratta hovarna och sen ska han få gå in i hagen. Så nu har vi sprätt på lite flugspray på Rubin så nu ska han få gå ut i hagen igen. Kom. Du får inte ha. Nej, Rubin. Alltid kommer han göra sin rull. Skitgris. Där kom rullen. Den obligatoriska rullen. Alltså, pallen gnider in det. Är för tjock för att rulla runt. Jag är supernöjd med ditt pass idag. Och jättetacksam till Emina för att jag får rida Rubin. Men nu efter stället har vi stannat här på McDonald's för att äta lite middag. Och sen när jag kommer hem, då ska jag bara duscha och sen gå och lägga mig. Glöm inte att vara snälla i kommentarsfältet om ni vill ha fler såna här stallvloggar. Och glöm heller inte att likea, prenumerera och kommentera. Så ses vi nästa video. Hejdå!